Upplägget i datingsåpan Dating in the Dark är precis som man kan tro. Deltagarna dejtar i totalmörker. Hur är det? Det ska vi ta reda på nu. Och det är verkligen becksvart. Hallå. Hej. Välkommen. Tack. Du får följa min röst. Ja, det låter jättebra. Ja, så pratar jag massa så får du komma in här. Jag ska möta dig kanske. Kom. Följ min röst bara. Ja, det var stort här. Ja. Hej. Hej. Katarina. Hey, Linus. Hej, kul att träffa dig, Linus. Samma. Ja. Slå dig ner. Då ska vi se. Det är lite mörkt. Ja, det var bordet. Okej. Ja, Katarina. Ja. Varför ville du vara med i det här programmet? Jag ville vara med därför att jag tror att jag skrämmer män i dagsljus, om jag ska vara helt ärlig. Vad är det? Jag har en väldigt stark personlighet och väldigt stark utstråling. Och jag tror att jag kan vara lite för mycket, tror jag, i ett ljusrum. Är du förvånad över någonting du gjorde? Nej, ingenting. Jag står för allt galet jag har gjort och det jag inte gjort. Definitivt. Jag är inte förvånad eller överraskad på hur jag har varit i programmet. Vad har du gjort för galet då? Nej, men det är klart man ska vara lite närgången och smaka lite på sina killar som man har dejtat. Och vara lite framåt. Det är klart. När du säger smaka på, vad innebär det? Du måste ju testa lite läppar och smaka lite på hals och kinder och nafsa lite örat grejer. Efter ett antal dejter med flera olika personer får varje deltagare välja vem han eller hon vill se i ljuset. Här är det jag som får se hur Katarina ser ut och hon får se hur jag ser ut. I programmet är det ju en annan kille som står mitt emot henne. Deltagarna får inte prata i det här läget och de får heller inte se hur den andra reagerar. Det var tortyr när lampan tändes, för då tänds det ju först på mig, tändes det. Då ska man stå där och vara jättenervös om respektive tycker att det är trevligt det han ser. Så det var jättenervös, det kändes som att man stod där en timme i ljuset. Och sen att själv få se det man har valt? Det var väldigt spännande, för det var inte alls som jag trodde. Jag hade en liten aning om att det kan se ut så här. Men när man såg personen i fråga, då var det verkligen, har den personen gjort allt det där vi gjorde i mörkret? Den personen? Nej, vänta lite, nej.